Henrik Mercury som brastade vad jag efter tre. Det här är tredje som jag hade sedan i somras. Först vi var ju till Bruke och möt Henrik och jag. Och då jag kom hem och på backen så lossade jag ren vin på något mått. Och där i Bruke med samma som var med där, en skruv som föll bort ifrån. Sen för Henrik, då vi kom hem så for Henrik tillbaka sen och så fick den här.